Alf Westerberg, det är match imorgon mot Helsingborgs IF. Hur stort är revanschsuget efter 3-7 på Olympiavås? Ja, det bör vara väldigt stort. Det var ingen rolig upplevelse där. Men jag hoppas vi har betydligt bättre bilder av vad vi har presterat mot HIF på Vångavallen när de senaste insatserna mot dem har varit riktigt bra. Hur ska man spela för att slå Helsingborg? Ja, man måste klara deras goda pressspel. Vi måste komma ur det. Vi får liksom inte fastna i detta tidigt i matchen så att de får diktera villkoren. Vi måste naturligtvis också klara av att hantera... Ja, de har ett väldigt kompetent lag, Helsingborg, men det är kanske några spelare som brukar göra skillnad. Rasmus Jönsson är en, Meimal Hango är en annan som vi naturligtvis måste vara klara över hur vi ska handskas med. Och så är det på vår egen form i laget? Ja, jag tycker att vi kommer från en bra match mot Gävle. Det har varit en väldigt regnig vecka, men vi har ändå haft möjlighet att träna bra och förbereda oss bra här. Jag tycker att dagens träning indikerade att det finns pigga ben här. Så att, jag tycker väl inte att vi har någonting att ursäkta oss med, utan vi ska kunna komma in och ta vår hemmaplan i besittning igen på det sätt som vi har gjort de senaste hemmamatcherna och gå därifrån så att säga. Marcus Pode tränade inte idag, men han finns med i truppen imorgon. Han finns med i truppen imorgon, ja, och vi räknar med att han kommer till spel. Det var bara lite säkerhetsåtgärd. Hur ser det i övrigt ut i laget? Ja, jämfört med förra veckan så saknar vi Tommy Persson som har problem med höftböjen. Och för övrigt så är det väl i princip samma manskap som är aktuella för matchen. Viktor Svensson är tillbaka i truppen efter sina skadebekymmer.